Felix Mendelssohn hade ett väldigt kort liv och han skapade så oerhört mycket. En sak som är väl känd för oss alla är att det var han som på något vis skapade en ny Bach-renässans och återuppväckte Bachs musik. Och hans komponerande är en slags klassisk romantik som är fylld av det gamla hantverket men som är fylld också med romantikens melodiska linjer och fantastiska harmonier. Det ni ska få höra här och nu är ett utdrag ur ett stycke som egentligen är för kör, orgel och sopransolo som heter Hear My Prayer. Och den bön till Gud om att mitt i den märkliga tid vi lever i ändå få be om hjälp. Och man kan också skönja på slutet hur denna hjälp och detta hopp synliggörs av en duva. Hear my prayer, alltså hör min bön av Felix Mendelssohn.